Torsdag är det äntligen dags. Hemmapremiär kan man nästan säga när publiken är tillbaka. Det känns helt otroligt härligt. Jag har längtat så himla mycket efter det här och vi kommer skapa ett minne för livet, tror jag. Så kom hit och skrik och skapa en enorm fest. Well, I think it's going to be a whole different feeling because we have the best crowd in the SHL, and I have to thank all the Yrgården fans because you're like having an extra player on the ice for us. You give us a push, we can get energy from you, and we're going to have a hell of a game here on Thursday night. So we're looking forward to it. Äntligen är vi samlade igen. Sveriges främsta publik är tillbaka. Det betyder allt för oss spelare. Vi har längtat oerhört länge efter den här dagen och jag får gåshud bara av tanken. Nu kör vi tillsammans. Fram mot Djurgården.